Och tittar in i kameralinsen. Och då är det en, två, tre. Och då är vi glada. Du ser lite trött ut. Försök att vara mer naturlig glad. Så, tar vi en till. Titta in i kameran. Inte så, det ser lite för tillgjort ut, mer naturligt och glad. Du får tänka på att du är glad här borta. Lite gladare.